Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22, nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens Däckservice. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogalsfolkets hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni säga hjärtligt välkomna till Glimt Sport. Och vi har ett litet speciellt program här där hockey. Det är med en kille som en av de största lirarna här de sista 15-20 årsperioden i Färjestad BK. Magic Mike, eller som för Trollkvarn från Arvika, lite av varje här. Micke, välkommen till Glimt TV. Tack så mycket. Du fick ett besked här. Du gjorde ett försök till här med Bofors. Det såg ut som så bra ut, men du kan väl berätta lite om det där. Ja, det såg väl hyfsat ut första matchen tycker jag, men sen dagen efter första matchen då var det inte lika bra. Då började väl funderingarna på att gå att ja, det här ska inte vara så här om man ska fortsätta spela. Och då började väl funderingarna gå ett par dagar senare. Så var det en match till? Ja, funkar väl okej. Okay. Ganska stora problem mellan matcherna. Sen spelar jag en till och då bestämde jag väl med att det här går inte. Och du spelar nästan hela tre perioden och förlängde. Du spelar mycket då? Ja, jag spelar mycket. Det var mycket istid, det var mycket powerplay. Men jag hade ju ingen turbo, ingen power liksom till att spela ordentligt hockey. Och så. Jag kände redan matcherna innan och träningarna att det var på väg ut för. Men alltså det här har du känt ett tag och fått smaka på lite? Ja, verkligen. Det har varit... sista 10 åren har vi hållit på att fightas med det här problemet, men det har ju sakta men säkert blivit sämre och sämre och sämre. Och jag har väl förstått att en dag kommer det ta min karriär helt enkelt, absolut. Det har jag förstått länge, men jag trodde ändå att det skulle hålla lite längre än vad jag gjorde. Arvika kille då, som jag nämnde först här. Första gången en annan fick riktigt, riktigt koll på dig så där, det var ju när du var med och vann TV-pucken och kanske var den största stjärnan där. Du berättade om den grejen. Ja, vi hade ett jäkla bra lag, kommer jag ihåg. Jag tror vi hade 23 raka matcher utan förlust med det laget. Vi förlorade inte en match. Så vi hade ju väldigt många bra spelare som blev elitspelare också. Sen hade vi turen att få vinna en sån fin turnering också som T-pucken var. Och vi vann mot Stockholm i finalen, kommer jag ihåg. De hade en hel del bra spelare också. Så det var ju... ett jäkla fint stort minne. Ja, det var stort då, absolut. Det är fortfarande stort. Jag är väldigt glad att jag har fått vunna T-pucken med Värmland. Och, det händer ju inte jätteofta. Det är en svår turnering att vinna när man väl är med. Så, det är någonting jag är väldigt glad för. Värmland vann ju mycket förr, men sen när du på den tiden, då var det ju inte så ofta som Värmland. Nej, jag tror det var ett tag sedan innan det var när vi vann, tror jag. Det var en 30 år sedan någonting kanske innan det. Så. Sen vann de några år på det efteråt där också så. Det var en stor grej då, absolut. Tidig debut i Arvika naturligtvis, så mycket poäng direkt och alltid varit en poängspelare. Ja, det har väl blivit en hel del poäng i de åren. Absolut har det blivit. Givetvis har man fått lärt sig vilken nivå man kommer till och anpassa sig. Och så har det tagit lite tid innan man har lärt sig den nivån och kunna leverera där också. Men det har väl gått hyfsat ändå tycker jag. Och chansen i Färjestad, det fanns det inget annat än Färjestad som gällde när du... Hade du något anbud från andra? Ja, efter T-pucken där så kunde jag väl välja på de flesta lagen. Vi var inbjudna till Frölunda och Modo och alla möjliga lag. Leksand var vi att kolla i. Men mina tre andra kompisar i T-pucken där från Arvika, de gick till Mora faktiskt. Jag var lite hemmakär och ville inte åka iväg och trivdes bra hemma och... Men jag hakar på den någon vecka till Mora, men sen var jag snabbt hemma igen. Det var väl ett av mina bättre val i karriären. Hemma bäst. Ja, lite så. Och sen var ju Färjestad väldigt schyssta mot mig. Jag hade kontakt med mig och kom hem och hälsa på mig i Arvika under sommaren där. Och så att jag skulle spela det där, det kändes bra. Och de tog hand om mig liksom. Jag fick komma dit på sportlov och höstlov och allt. Och träna med juniorlaget. Så
Redan från den tiden så började ju Färjestad ett speciellt band liksom man fick till klubben och ja, sen rullade det på efter det. Innan du etablerade Färjestad fick du vara med i Skåre först på den processen och ja. Bofors och det behövdes lite tid där. Ja, jag var ung när jag kom till Arvika, jag var 15 år kanske när jag spelade mina första seniormatcher i Arvika. Och sen behövde jag väl lite mellansteg i Skåre, den nivån med träning och fysträning och yngre spelare som inte hade spelat med kanske som var riktigt bra. Så jag behövde väl något läroår och sen kom det lockout och så var jag utlandet i Bofors. Så, det var väl kanske ett av mina tuffare år jag haft. Mitt första riktiga proffsår om man säger så liksom. Så, där fick jag verkligen kriga, jag låg absolut inte i framkant i det laget men det var ett lärorikt år, jag lärde mig mycket. Mm. Sen kom du upp i Färjestad och då var ju Jörgen Jönsson, Peter Nordström, Rickard Wallin, alla de här var där. Hur var det att komma in där då? Ja, jag satt ju mest i ett hörn i hela den säsongen och bara tittade på dem och bytte om. Och satt jag tyst där och sa väl inte mer än hej kanske till dem för jag vågade inte. För det var för mig var det mina idoler och riktigt liksom jag hade sån respekt för dem. Men de var så jäkla schyssta mot mig och tog hand om mig bra. Lärde mig så otroligt mycket både på isen och framförallt utanför isen hur man ska bete sig mot folk. Så ja, jag har dem att tacka för jättemycket. De var superschyssta mot mig verkligen. Mm. Det blev någon repa hem till Arvika fortfarande då i alla fall? Ja, det blev det ju absolut. Jag var inte mer än 19-20 år och hade mycket kompisar kvar i Arvika och sådär. Så, det blev det absolut. Och en trygghet att vara där och allt sånt där. Så. Men sen växte jag väl in i livet i Karlstad och lärde känna mycket folk runt plan och utanför isen och sådär. Så nu är Karlstad verkligen mitt hem, absolut. Mm, sen så började du ta stor plats i laget också. Den typen av spelare som du är, det finns ju inte så många som lirar liret som du gör. Hur var det att komma in och spela på det sättet som du gjorde då? Som släpper en puck bakom ryggen och lirar. Det var tufft. Ja, det var inte tufft faktiskt. För de var, som jag sa, spelarna var så jäkla schyssta mot de ledarna också. Ni såg på träningarna, vad kunde? Ja, det var ingen, så länge jag försökte tror jag att kämpa och gjorde mitt bästa så var det absolut aldrig någon som skällde på mig eller gnällde på mig att jag hade tappat någon puck eller försökt med någon svår grej utan de bara uppmuntrade mig till att fortsätta igen och kanske tänka på det här istället och inte göra det precis i sista minuten av en period kanske eller något sånt. Men det var aldrig någon som har skällt på mig på det sättet eller varit dum mot mig på det sättet för att jag har försökt spela. Så de har försökt att utbilda mig istället på ett annat sätt tror jag. Jag fick så jäkla respekt för dem där. Jag har fortfarande stor respekt för de spelarna och ledarna som var där. Och så. De hjälpte mig jättemycket faktiskt. Mm. Annars är det lätt tror jag. Om man börjar få dra i handbromsen och det ska vara hängslen och livrem på när man spelar. Då stryper man ju lite av kreativiteten och det spelet som jag spelade. Liksom, så. De var grymma mot mig helt enkelt, absolut. Mm. Första guldet där då, 06. Wow, det berättar lite där. Ja, från att vara i Bofors och ha en undanskild roll till att spela ordinarie i Färjestads A-lag och vinna SM-guld året efter så var det ju väldigt stor skillnad. Ett kanongäng också. Ja, ett kanongäng, men vi hade väldigt struligt första år. Vi sparkade tränare och vi låg väl 4, 5, 6, 7 hela året. Men sen så var det som att trycka på knappen när de gick in i slutspelet, de här gamla gubbarna. Det var ett helt nytt lag de sista omgångarna inför slutspelet och i slutspelet. Det var ju ingen lag som hade någon chans egentligen. Det var väl lite illa ute mot HV den gången när Norda avgjorde med någon sekund kvar av matchen. Men annars var det ju stenklart i stort sett. Det var otroligt att bara få vara med. Jag hade ingen stor del i det där guldet men det var ju häftigt att få vara med på allting. Var du med då när klockan inte funkar riktigt i Göteborg? Ja, det var några år efter. Det var jag som gjorde målet faktiskt som det inte blev. Men det var några år efteråt. Varje gång jag ser honom, han håller i presskonferenser. Ja, då tänker jag på det målet. Ja, det var ett speciellt mål, absolut. Men jag vet inte vad som hände riktigt. De tryckte på knappen, tror jag. Eller? Ja, det blev inte mål i alla fall. Nej, och, mål, och det var deras gubbar som tryckte på knappen. Men det är ju lite grann det här. Är det någon lag som du tyckte var speciellt att mött? Ja, Frölunda är ju naturligtvis det. Ja, Frölunda och HV tycker jag absolut är speciella att möta. Definitivt. Det är någon extra de matcherna. De är alltid riktigt bra lag, alltid med på toppen.
gamla slutspelsmatcher som sitter i väggarna liksom, att det finns en rivalitet mellan lagen och de matcherna kommer man definitivt sakna. Ni kunde ha avgjort en gång för långfredag där och så blev det match på påskdagen sen istället. Mot HV var du med Jag tror det var lite innan min tid. Ja, 2004-2005. Ja, det var nog året innan jag kom. Ja, då började ju rivaliteten. Ja, det kanske var så. Ja. Ja. Två guld till sen då. Om vi tar 9 först här då, det var ju sista som Jönsson Nordström var med. Och då hade du en annan större roll. Ja, det blev väl att man tog kliv för kliv där varje år och kom upp i hierarkin i laget och spelade mer och hade lite mer betydande roll kanske framåt också. Så. Men det var ju fortfarande Norda och Jörgen och Thomas Rodin som liksom drog loket framåt. Jag tror, vet inte, Mattias Johansson var med också. Så. Det var fortfarande de som ledde laget liksom, och vi unga fick ju lära sig liksom, av dem hur det gick tillväga för att ta det sista klivet. Sen så 3 guld har du med Färjestad och 3 11 där då. Du var ju Valle och de här killarna med. Det är ju också ett oförglömligt guld också. Där då. Ja, absolut. Vi hade ett kanonlag liksom som tror inte förlorade mer än 2, 3, 4 matcher ordinarie tid efter jul. Så, när man tänker tillbaka på det så kändes det verkligen vilket brett och bra lag vi hade. Vi hade ju bra spelare på alla positioner. Så, när vi väl tog oss till final så kände vi väl aldrig riktigt att vi var riktigt hotade. Liksom, utan vi hade ganska bra koll tycker jag. Och var ganska säkert som det känns i efterhand. Så här. Så. Det var något av åren här. Det var en februarimatch mot Frölunda här. Och ni i hallen här. Och ni kör fullkomligt över dem gör ni. Och då tänker jag, nu finns det inga som kan slå dem i år, kommer du ihåg det? Ja, jag kommer ihåg det, jag tror jag var med 7-1. Ja. Nej, men det är sånt man tänker tillbaka på. Man får den speciella känslan i laget att vi inte kan förlora och man litar på spelarna och systemet. Och massor av vinnare i laget. Ja, men precis, det är bara att tugga på liksom, och oavsett om man har lite sämre dag så kommer man alltid vinnande i matchen. Så, när man tänker tillbaka så det var verkligen sådana år där, de gånger man vann att man kände sig nästan oslagbar vissa stunder av året. Och framförallt är det viktigt att ha dem i april kanske då, sen inte i september. Då vinner man inte. Jag måste också säga, du har ju varit över i Nordamerika också. Du var ju draftad av Montreal Canadiens men hamnade i Hamilton. Och det kanske redan då var bekymmer med höfter och med skador och sådär. Ja, det var då mina problem började komma tyvärr. Så hade väl aldrig någon riktigt nära chans under säsongen att komma upp kanske heller när jag spelar på 1,5 ben, utan man behöver nog 2 ben för att spela i NHL tror jag. Så, ja, tråkigt men sånt är livet. Hur många experter har du pratat med om det här då? Ja, det har funnits några som har varit inne och kikat lite och vi har väl försökt det mesta men kroppen slits tyvärr lite olika. Så det gick lite snabbare för mig än för andra. 10 säsonger, 562 matcher, man räknar både slutspel och grundserier. Och vad är det som du kommer ihåg som du vill liksom, det är gulden eller? Ja, det är nog helheten tror jag för att ha spelat i Färjestad tror jag så länge. Och varit en liten del i alla fall av historien när det har funnits så mycket bra spelare och så mycket tradition. Och så många guld som de har vunnit och allting. Så, och det är väl mest den grejen att ha levt och sin dröm liksom, som att spela i Färjestad. Sen att man har fått med på de här gulden och hankar sig med på det där. Så det är ju bara liksom grädden på grejen liksom, tycker jag absolut. Utan, jag är jäkligt stolt över att ha spelat så länge i Färjestad faktiskt som jag gjort. Du berörde ju många också. När du lirar för att ändra så att nej, nu har du dragit backhand där, eller sen så gjorde du något helt genialiskt sen istället och nästa byter då, så att det var ju lite... Ja, gränsen är väl hårfin ibland, men han var idiotförklarad och geni som man brukar säga, men jag vet inte, jag har inte känt att det har varit så risky ibland, men det kanske har varit det, jag vet inte, det är svårt att se när man är på isen hur man uppfattar situationen också så. På läktaren syns det en sak och jag har en annan bild på isen kanske. Så. Ja, det är väl så det är helt enkelt. Jag
Jag vet inte. Sen gjorde du, kom ju tillbaka till Färjestad, sen gjorde du en 40 poäng på en säsong, sen försvann det, så du har ju testat Ryssland, du har testat Schweiz, du har testat Finland, du har fått se lite av hockeyvärlden också. Ja, det har varit kul faktiskt att få göra den grejen också och möta nya lag och försöka liksom bli bättre som spelare genom att möta nya lag och som jag sa, nya människor, nytt land och man får utveckla sig själv som människa och se nya saker liksom och nej, det har varit kul. Sen har inte alla VAR varit bra liksom, men det är klart man ångrar något VAR och att man har gått en annan väg mot så här facit i hand att man inte skulle gjort givetvis, men det är sånt livet är, det går ju upp och ner, men ibland blir det rätt, ibland blir det bra. Men det har varit jäkligt kul och en bra erfarenhet i resten av livet tror jag att ha med sig. Mm, du har ju haft en 25 år som proffs kan vi säga i hockeyn och det är ju få förunnat. Ja, precis. Det är ju absolut att få leva, inte sin dröm, men man trodde inte att man skulle bli hockeyspelare när man var 10, 12, 15 år. Det tror man ju inte, men ändå fått ha det som sitt levebröd och prova på det, så det känns ju jäkligt kul och väldigt glad för att mött så mycket människor som har gjort och lärt mig så mycket. Mycket för dig hockey nu då? Ja, lika mycket som jag gjorde när jag spelade i stort sett. Jag kollade på alltid på Färjestad när de spelade och försöker hänga med så gott det går. Så. Nej, hockeyn är det bästa. Så. Har du några favoritspelare som du tycker är roligt att se för den som påminner mest om dig i Lir? Det är ju Dick som han spelar i Djurgården och han spelar här. Ja, absolut. Dick är grym spelare. Han är på det humöret och han har ju börjat säsongen grymt här. Så. Men sen tycker jag Lindqvist i Färjestad är kul att kolla på. Det händer mycket grejer. Och, en sån spelare som utmärker sig direkt om man tittar på den. Och, så det finns mycket bra spelare att kolla på. Och du har fått en liten efterträdare därifrån västra Värmland. Det är Marcus Nilsson där också som ändå påminner om dig lite i livet. Ja, han är ju... Han kanske har tittat på dig mycket. Det vet jag inte om han har gjort, men han är ju grym när han spelar helt enkelt. Han är ju otrolig på att hitta passningar och han har haft en start på säsongen som är riktigt bra, så jag hoppas han håller i det. Mm. Härligt att de kommer hylla dig också, Micke. Jag har ju sett på dig många gånger. Jag tycker det har varit underhållning jämt. Tack, det var kul att höra. Det är ju, fans och publiken är ju en stor del av att man spelar så. Det ska ju vara lite underhållning och få lite valuta för pengarna de lägger ut på en biljett. Så om man kan hjälpa till med det så är det bara bra. Mm. Micke Johansson, Magic Mike, och jag brukar säga trollkaren från Arvika också. Stort tack för att du tog dig tid här. Tack själv, det var kul. Och till er andra här, ni fortsätter väl att följa Glimt TV och ni följer oss på sociala medier. Facebook, Instagram och vi har även en playkanal av Glimt.tv. Och som jag sagt tidigare, där när ni kanske är ute på fredagskvällen på något roligt, och då kan ni ju se kanske på lördag morgon istället när ni innan melodikrysset, så följer ni på play. Annars är det så att ni är hemma och Idol är slut, så kan ni se direkt på kvällen via play. Ha en bra dag. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22. Nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens Däckservice. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogalsfolkets hus, Hockeytown och Autohallen Husbilar.